Ja, bra spelat, och där kommer 1-0 för Södertälje på styrningen. Jonas Westerling är det som skickar in ledningsmålet för Södertälje efter 4:31. Vackert anfall. Westerling alltså, veteranen. Det var en kopia nästan av anfallet innan, där Holm har skallat precis utanför. Så. Västerås försöker igen. Skott och retur. Städas bort. Svedlund var det som tryckte av. Och sen nytt läge, och där kommer kvitteringen. Han får stå helt ren i slottet, och då är 1-1 ett faktum. Ja, det låg lite grann i luften. Västerås har spelat upp sig i matchen, och kvitteringen kommer rättmätigt också. Och det var väl Daniel Bernhardt, va? Ja, jag tror det. Han får ju pucken helt av en SSK-back här. Det spelar rakt upp i mitten. Bra läge här för Frycklund som jobbar till sig läget. Sen fylls det på skott. Solen i stolpen. Ja, men det var back, han som kastade sig där. Ja, jag kan inte se vad pucken av vägen. Kommer igen. Skott och i mål den gången. Frycklund är det som ger Västerås ledningen. Med 3:35 kvar av mittperioden. Mycket, mycket viktigt mål. 2-1 före gästande Västerås. Och de gulsvarta i klacken jublar. Mikael Frycklund med målet. Lund in offensivt. Försöker lätta fram den här pucken. Når inte, och då kan Södertälje vända spel. 3-2, man snappar sig. Ja, bra lirat, men kommer inte till oss. Där är spelet, och där kommer 2-2! Där kommer 2-2, det är en slumppuck som hittar ut för Johan Skiddars, kaptenen som kvitterar. Såg ut som om Västerås skulle leda ut den här situationen, men pucken letar sig bort mot en bortre stolpen, där Johan Skiddars står placerad och kan lägga pucken i tomkasse. Frycklund, som gav Västerås ledningen i mittperioden. Bär upp pucken ända in i anfallszon. Ja, han gör det hela vägen, och som han gör det, Mikael Frycklund! Västerås vinner mot Södertälje. Frycklund på egen hand till 3-2. Bonuspoängen till Vik, och stort jubel och så gulsvarta. Två pinnar Västerås, en pinne Södertälje. Vilket mål! Ja, det är oerhört vackert. Klubba skridsko, eller en tunnel eller något sådant vacker. Tomålsskjut. Frycklund. Från egen zon.